ska nu hem till en svensk entreprenör som jag började följa för flera år sedan för sin otroliga powerstil på Insta. Hon har 4 barn, bor här i New York och har grundat beautymärket Ceremonia. Häng med in till Babba. Dörr, alltså. Wow, vad trevligt! Välkommen till landet. Nej, vilken vy! Ja, men välkomna till Tuxedo Park. Alltså, man tänker ju New York, då tänker man ju skyskrapor bara. Ja, precis. Och sen är vi nu plötsligt lite som bland björnar och rävar. Vill ni ha matcha, te, alltså, kaffe? Jättegärna. Vad brukar du dricka? Ja, jag är ju matcha. Okej, men då vill jag också ha matcha. Ja, super. Det här är så mäktigt alltså. Köpte ni det så här? Nej, det är mycket renovering. Ja, det är det. Ja, det var det tog ett år av att renovera. Hej! Hej! Det här är Brita. Hej! Pratar ni svenska hemma? Ja, eller spanska. Just det. När min nanny är hemma så pratar jag spanska. Maria, det är hon som, det är därför det luktar gott. Alltså, vi är så spoiled med hennes liksom, mexican kusin. Sen när det bara är familjen så pratar vi svenska. Ja, för ni båda, du och din man är ju svensk. Ja, han är svensk och han pratar faktiskt spanska också, men han är ju liksom, han har lärt sig. Så det, Han har lärt, han men sen ni träffades eller? Eller kunde han innan? Nej, sen vi träffades. Hur gamla är de nu? De är 1,5. Så det här är Las Twins. Ja, där är vi twinsen. Ja, och de är ganska olika. Är de det? Ja, det är så här. Alltså i sitt sätt också. Ja, men de är ju inte så helt lika va? Nej, precis. Det här är liksom mini-Kalle och det här är mini-jag. Och då går de på skola eller förskola? Nej, de är hemma. De är hemma. Ja, det är därför. Så jag har min nanny måndag till fredag medan jag jobbar. Så, vilket är jättemysigt för jag jobbar hemifrån ändå halva veckan. Då brukar jag äta lunch med de här och liksom när man går ner och gör sin matcha så får man en liten kram. Okej, så här kommer vi då till köket. Ja. Det är så trevligt. Och här har du då lite mathjälp till lunchen. Ja, hola Maria. Maria, esta es la Emily. Emily de Suecia. Ella está haciendo una entrevista. Hur länge har hon hjälpt er hemma? 4,5 år. Alltså, Hur gammal är din äldsta? 5. Ja, så när hon var ett halvår. Jag var jätterädd för att bli mamma. Jag trodde att det skulle innebära att då var liksom karriären slut. Jag liksom hade aldrig sett någon göra både och. Nej. Så jag var rädd är egentligen ordet. Så vi hade nanny från början och sen så tror jag att på grund av att jag hade nanny så var det inte så kaosigt. Liksom, och jag har ju mycket hjälp från min man också. Så vi båda kände oss att, men gud, vi borde ha fler barn. Nej, för jag har alltid tyckt om barn, men jag har inte haft så mycket erfarenhet med bebisar och det kändes läskigt att vara gravid och jag visste inte hur min kropp skulle må och liksom hur man skulle må emotionellt. Och jag blev i alla fall positivt överraskad över att så här, men gud, jag kan jobba och vara mamma. Jag kan liksom fortfarande så här gå... Leva livet. Ja, gå ut på stan, ta med min bebis. Jag känner mig så empowered. Är det... Oj, vilken megakyl. Jag har aldrig sett så stor kyl. Nej, vad är ett måste i kylen för dig? Vi har veckohandling, så varje lördag morgon kommer det en stor leverans. Ett måste för mig, jag bakar de här varje vecka. Det kan ni få till matchan. Det här är faktiskt för Josefins app. Det är hennes chocolate bites. Det är kokos och dadlar och mörk choklad. Jag har ju verkligen en så här söt sug och de är perfekta. Liksom, det hittar spot. Och sen alltid ett måste att ha en bra havremjölk. Just det! Den här är liksom en av de, vad ska man säga, renaste. Den har minst ingredienser. Ja, en kvar. Alltså, såklart. Dragon fruit. Och den är ju så vacker också. Den är så vacker. Alltså, allting är så fint. Nej, men nu kommer en till gäst. Är det Blue? Ja. Ska du säga hej till Blue, Brita? Hej. Ja. Här ser jag lite av ditt wellnessintresse. Ja. Eller är det din man? Alltså det är mest det är båda oss, fast det är mest han som faktiskt är konsekvent. Ja. Proteinpulver.
Ja, den är han för att jag äter inte kött. Magnesium, Det här... aminosyror. Ja precis, det var ju jag som köpte den och sen är han bättre på att ta den än vad jag är. Alltså jag gillar idén. Ja. Jag behöver ju mer protein har jag fått lära mig. Jag äter ju bara ägg och fisk men jag äter inte kött. Just det. Så att det här ska tydligen binda så att du får mer, kroppen tar upp mer av proteinet. Vad är det står? One scoop provides 5 grams with utilization comparable to dietary protein consumption of 15 grams of meat or 29 grams of soy. Eller 10 grams of eggs. Så det är liksom, i en sån här skopa så får du så himla mycket mer. Så hjälper det till så mycket. Ja, och just det, den här är jag besatt av. Det är elektrolyter. Så varje kväll så dricker vi elektrolyter. Det är ju så bra. Och den här har ingen socker i sig heller. Och den är jättegod. Den här får barnen också. De älskar den. När de frågar efter lemonad så är det här. Jaha. Ja. Vi har mycket sånt Oj, här. det luktar jättegott. Vart köper du sånt här då? Amazon. Den här måste jag köpa för att den luktar också så trevligt. För jag tycker alla elektrolyter bara är som en socker... Ja, jag vet. Bara sockerdricka. Den luktar som en liten lemonad typ. Jag älskar allt som är så här... Du, här hade vi trevligt. Elin, ta dig en titt in här. Men då undrar jag, är det du som är så här organiserad eller? Ja, jag är psykopat. Ja. Om jag hade mer tid så skulle jag vara, det här är ju liksom... Då skulle du vara ännu värre. Jag bara, ge mig en vecka utan barn. Ja, då hade allt. Det här är så kul. Berätta, har du några favoriter? Alltså jag älskar också both mom and dad. Dad? Ja. First aid. Och det här är kids, men den är bak och fram. Det jag bryr mig mest om är barnen. Ja. Och jag tycker det är så kul i USA just att det börjar komma så mycket så här, grejer som man vet barn tycker om. Typ barn älskar chokladmjölk. Det är inte så bra att dricka O'boy, liksom. Det är bara socker. Så då har jag köpt den här som är så här Kids Daily Greens and Superfoods. Men den smakar som chokladmjölk. Så man blandar den här bara med mjölk. Och den har så här kale, chickpeas, Så de tror spenat. att de får O'boy typ, och så får de massa grönsaker istället. Så att varje dag så är de så här, kan vi få chokladmjölk? Jag bara, okej då. Så får vi lite grönkål. Massa grönsaker. Ja, så varje dag efter skolan dricker de sin chokladmjölk. Så jag har den liksom här. Och sen så här jättebra kids vitamins som är som liksom små gummy bears men utan socker. De är sötade med monk fruit. Jag är så här sockerpolis hemma. Barnen kommer undan med mycket men inte med socker. Är det så att de äter inget socker alls eller? Nej, men de äter liksom alternativ socker. Typ när de äter choklad så äter de här chokladbitarna. Och de är ju sötade med, vad heter det, dadlar. Ja, och när de dricker chokladmjölk så dricker de den. Alltså det är lite så. Och när de dricker lemonad då dricker de elektrolyter. Men hur går det då när de går bort typ så? På ett de får kalas göra och vad sånt? de vill. Ja, du gör. Ja, precis. Du kommer inte där med Nej. elektrolyter. Nej, precis. Har du alltid varit så här hälsointresserad? Nej, faktiskt inte. Nej. Jag funderar på när jag blev det. Nej, men jag tänker att hälsointresse är ändå någonting man måste hålla i kontinuerligt. Det kan ju vara härligt med liksom tanken av att barn inte ska äta socker. Men sen är det många som är så här, skitsamma. Ja, precis. Tryck i dem bara någonting. Nej, och jag är ju ganska liksom, jag håller inte mig själv till något. Ska jag hjälpa dig och ja, du kanske kan. Jag kör lite så här. Precis. Jag gör det ändå enkelt för mig själv. Jag är liksom inte orealistisk. Till exempel, det finns en e-handelssida som heter Thrive Market. Det är ett medlemskap. Så man blir medlem och de vettar allting. Så att där är det alla så här barnsnacks och vuxensnacks, allting som är där är liksom vettat av deras experter. Ja, och sen det kan ju fortfarande ha socker och sånt men det är bättre än liksom. Så att det har gjort det jätteenkelt för mig. Så jag är medlem på Thrive Market. Min man skrattar så mycket åt mig för att när han träffade mig, jag var ju liksom så här partytjej och du vet. Hur gammal var ni när ni träffades? 22 kanske, eller 21 var jag. Ja. Och bodde du i Stockholm då eller? För du kommer ju från Skåne, Kristianstad. What gave it away? Alltså. Den här dialekten. Ja, jag är från Kristianstad. Ja, kul. Och flyttade till Stockholm för att plugga. Just det. Direkt när du gick ut? Gymnasiet? Typ, nej, jag jobbade ett år och tågluffade och gjorde lite sånt. Och sen så flyttade jag till Stockholm. Ja. Sitter vi här uppe i din garderob? Det är ju lyxigt. Ja. Alltså att ha liksom, sitter du här ofta? Ja, faktiskt. Och då när du bodde i Stockholm, då flyttade du dit för att plugga? Och då började du plugga marknadsföring eller vad? Så jag pluggade internationell marknadsföring och försäljning.
Och då visste du att du ville jobba på något sätt med marknadsföring av något slag? Nej, jag hade egentligen inte så mycket koll. Alltså jag visste så lite om karriär. Jag visste bara att jag var ambitiös och hade dyr smak. Och skulle behöva jobba hårt i livet. För jag växte ju upp i miljonprogramsprojekt och med föräldrar som inte hade några jobb och som inte pratar svenska och liksom verkligen långt ifrån det liv jag lever idag. Hur galet det än låter så jag har ändå alltid drömt om typ ett sånt här liv. Det här är kanske lite mer än vad jag ens hade kunnat drömma om jag ska vara helt ärlig. Men jag har alltid drömt stort. Så att jobba hårt och att behöva ta mig från min lilla hemstad, det var liksom en självklarhet för mig. Det fanns inte en värld där jag skulle bara följa fotspåren från dem runt omkring mig. Så jag flyttade till Stockholm för att plugga och visste egentligen inte så mycket om marknadsföring. Så fort jag såg att någon jobbade med någonting som verkade lite intressant så brukade jag fråga dem. Ja, så det var lite så här, jag fick någon ledtråd där och googlade det och sen så fick jag då nys om ordet marknadsföring och då var jag så här, det kanske är det. Men gud, så då bodde du i Stockholm, var student då? Ja, så hade inga pengar. Nej, alltså verkligen. Det fanns ju noll chans att mina föräldrar skulle hjälpa mig ens med 100 kronor. Nej. Alltså det var ju liksom så här, När kom dina föräldrar till Sverige? De kom sent 80-tal. Just det. Ja, men jag känner så mycket för mina föräldrar för jag har spenderat så himla mycket av mina tonårsår kring att tycka att de är varför har de inte jobb eller varför kan de inte introducera mig till någon, jag kan liksom inte få någon hjälp, jag kan inte få hjälp finansiellt, jag kan inte få hjälp akademiskt, jag kan inte få hjälp med läxan. Alltså jag har haft så mycket tyckt synd om mig själv. Och sen så tror jag att jag kommit till en punkt och istället för att gå runt med den här offerkoftan så har jag bara bestämt mig för att se det som jag har haft. Och det jag har haft är att jag har haft extremt närvarande mamma som att i min mammas ögon så är jag Einstein. Det är det finns inget jag inte kan ta mig an. Och när någon tror på en så mycket så börjar man ju tro på det själv. Ja. Så att det är för mig den största gåvan från mina föräldrar. Och så pluggade du. Och vad tog er till New York? Ja, men det var egentligen en kombination av saker. Kalle visste att han behövde åka till USA för att han drev då det här bolaget som sen blev uppköpt. De skulle ta in investering och de skulle ta in investering från USA och då skulle väldigt likely skulle de behöva öppna upp ett kontor i USA då. Och då var frågan om det skulle ske i San Francisco eller New York eller det var egentligen San Francisco eller New York. Ja. Och jag jobbade på Uber på den tiden så jag var ganska sugen på att flytta till USA också för att jag älskade mitt jobb på Uber och jag kände att typ om Uber skulle skicka mig på typ ett arbetsläger skulle jag tackat ja. Alltså jag var så jag bara put me to work. Jag kände mig ganska klar i Sverige för att i Sverige hade jag ju inte så mycket, jag hade inga mentorer, det fanns ingen att lära sig från. Så jag var ofta i Karls Zoom-möten till sent på natten för att lära mig av dem i USA. Så jag var ganska nyfiken på det. Men Ubers huvudkontor var i San Francisco så jag var egentligen mer intresserad av att åka till San Francisco. Och sen så investerarna som Kalles bolag tyckte mest om, de var baserade i New York. Och då ville de att de skulle också vara baserade i New York. Och jag var så här, men vet du, det kanske blir en jättebra period för oss där man vi flyttar till USA, jag flyttar till San Francisco, du flyttar till New York. Vi gör vår grej, vi fokar på våra karriärer. Och sen så ses vi igen om något år. Ja. Och i retrospekt, jättedålig idé. Så snacka om att vara omogen. Men jag var ju inte så gammal, jag var ju 24 typ. Så jag tyckte det lät som en jättebra idé. Kalle är lite mer ha alla hemma. Så han tyckte inte det var så bra idé. Så han började då med en plan för hur han skulle få mig att tycka om New York. Plötsligt sitter man här och bor i skogen och har 4 barn. Du bara, hur blev det så här, Carl? Jag bara, Kalle! Så då fick jag ett kontrakt för att joina Uber i New York som marketing manager och det blir plötsligt en befordran och bättre lön så jag var såhär, okej, let's do this! Var det där du blev en profil? För jag vill säga att jag följde dig långt innan du startade ditt varumärke. Ja, jag blev en profil på bananskal. Ja. Så som det började var att jag skötte Ubers sociala medier och det gick ganska bra. Så att många av våra andra marknader började hosta seminarium med mig och skulle fråga om... Och då fick jag lite oj, men jag borde ju verkligen ha koll på sociala medier om jag ska
att liksom vara lite konsult här till resten av världen. Så då började det mer som ett experiment för mig själv. Där jag var så här, men jag hade inte ens Instagram själv då, jag gjorde bara Ubers Instagram. Så då startade jag mitt eget Instagram-konto och försökte liksom förstå algoritmen och hela grejen. Och sen så tyckte jag det var väldigt kul. Och min vinkel på Instagram från början var, det kändes som att det fanns massa så här fashion-personer som hade på sig jättecoola grejer som jag absolut aldrig skulle kunna dyka upp med på Uber-kontoret. Och sen så fanns det jättetråkiga businesspersoner som inte förstod mode. Och jag var lite så här, men man kan ju fortfarande vara business och ha ett intresse i mode. Så att det blev liksom min lilla nisch. Det var lite så här working girl. Det var ju också girlboss era. Och sen så lite då och då så var det något brand som hörde av sig eller... När slutade du på Uber? Jag slutade på Uber, jag blandade ihop alla de här årtalen, men jag var på Uber i 4 år. Både svenska och Ja, så jag var i amerikanska. 2 år i Sverige och 2 i USA. Och sen så slutade jag på Uber och började på Away. Just det. På det här resväskmärket. Kan det varit 2017? Just det. Och där var jag inte länge. Alltså jag tror att jag klarade mig inte ens ett år. Jag tror att jag var där i 9 månader och det var 9 månader av alltså jag har aldrig mått så dåligt. Oj! Ja. Men blev du liksom headhuntad dit eller ville du bara sluta? Eller lite liksom lurad dit. Det var nog ändå tid för mig att liksom gå vidare från Uber. Så det blev att jag joinade Away och det var egentligen inte alls min plan. Och det var jobbet i sig var egentligen roligt för att det var en ganska rolig utmaning att göra en ganska tråkig produkt, en resväska som bara var liksom i typ 3 färger. Att göra det till en modeaccessoar och göra det till liksom ett brand. Att liksom builda brand runt någonting som är väldigt utility. Och jag älskar en utmaning så jag tyckte det var jättekul och jag känner mig jättestolt över liksom, jobbet jag gjorde där. Men jag gillade inte alls kulturen. Nej. För då kände jag så här, jag kanske inte kan jobba i amerikansk kultur. Så då vågade inte jag ta ett jobb, men jag behövde ett jobb och jag behövde fixa mitt visum väldigt fort. Så att det liksom snabbast tillgängliga var ju att starta någon slags consultancy. För sluta visumet funka efter du då, alltså du har ett visum för Uber typ? Ja, precis. Så när jag slutade på Uber så var jag tvungen att ansöka om ett nytt visum för Away. Och nu då så trivs jag inte på Away och har tänkt att jag måste bara liksom hålla ut typ. Och sen så började jag få panikattacker på jobbet och utanför jobbet. Och då kände jag att nej men det här är typ för dyrt. Jag kan inte vara här för min liksom hälsa. Då slutade jag väldigt abrupt. För jag kommer ihåg, jag hade en jätteläskig panikattack när jag liksom föll på skrivbordet. Men gud, men hade du upplevt det här innan? Nej, jag hade aldrig haft panikattacker innan. Men så efter det vågade inte jag ta ett jobb och jag då startade en byrå. Som från början, jag visste inte vad det skulle vara. Jag bara kände så här, jag måste ha någon slags företagsidé här som jag kan ansöka visum om och som jag kan få ett special talent visum på. Och om man tittar på min erfarenhet så har jag väl liksom special talent inom just marketing och brand. Så då startade jag den här byrån och hade bara mig själv och en laptop. Och egentligen jag var inte så peppad. Alltså det här var ju efter en ganska traumatisk upplevelse. Jag mådde verkligen jättedåligt. Men var tvungen att visa upp något för att få mitt visum. Och då var man också tvungen att visa upp att man hade betalande kunder. Så att det var ju väldigt mycket så här, det fanns inte utrymme att bara ta ett break. Men sen så blev den här byrån typ det roligaste någonsin. Jag levde typ mitt drömliv. Hade massa roliga kunder, jobbade med en del svenska kunder. Vi öppnade kontor i Sverige sen, så vi hade ett kontor i New York och i Sverige. Jag anställde en vd för det svenska kontoret och vi gjorde globala aktiveringar. Och jag reste hela tiden och jag var ju liksom 26 år gammal och drev en byrå på typ 20 personer och reste runt i världen och vi gjorde våra egna konferenser. Och jag fick liksom skapa glädjen igen. Men sen så kände jag väl lite att det tempot var inte någonting som jag kände att jag ville liksom ha alldeles för länge. Och byråmodellen är ju väldigt mycket pengar in, pengar ut, pengar in, pengar ut. Det är liksom, du får bara betalt för det du liksom gör och fakturerar och det finns inga skalfördelar. Allt är liksom people hours. Så i takt med att jag började fundera på att bygga familj så kändes det som en väldigt stressig plats, eller stressig liksom affärsmodell. Och sen så kom covid och blev vi av med typ 70% av våra kunder. Vilken ångest. Ja, ingen hade pengar, ingen vågade spendera pengar.
Och då hade jag redan sedan innan börjat lite halvt spinna på en företagsidé. Eftersom jag kände att jag inte ville jobba på så här konsultbasis för resten av mitt liv. Och jag saknade lite det som jag ändå hade när jag jobbade på Uber eller på Away, att man fick se någonting från start till slut. Så jag hade börjat spinna på lite olika idéer. Från början tänkte jag att By Babba då, som min byrå hette, skulle inkubera i olika brands. Och då tänkte jag att det här skulle vara ett av de brandsen. Men sen så blev jag helt besatt av den här företagsidén, och det var ju då Ceremonia. Jag fick upp ögonen för hur beauty, vi hade ganska mycket beautykunder på By Babba. Vi hade Glossier, vi jobbade med YSL Beauty, Hermes Beauty. Så jag liksom hade börjat göra mycket research inom beauty och insett egentligen hur långt kunden hade kommit på sin beautyresa och hur långt bak företagen var. Så det var så här, kunder ville ha produkter som var hållbara och clean och safe och sensorial, och de ville att sina beautyprodukter skulle kännas lite mer som, precis som de köper mode, att det skulle reflektera dem själva och det skulle vara fint och något man vill ha framme. Och samtidigt så var beauty liksom företagen någon helt annanstans. Och jag kommer ihåg att all reklam kring hår handlade om att förändra sitt hår. Det handlade om att färga håret, om att platta håret, om att tajma håret. Det här är mitt naturliga hår. Jag har ju liksom mörkbrunt, Otroligt hår. Ja, men inte lockigt, inte platt, men någonstans där mittemellan. Och jag var lite så här: är jag den enda med den här hårtypen? För att det finns ingen... Aldrig sett den. Nej, jag har aldrig sett den här i en reklam. Det här var ju då liksom 6 år sedan. Och jag var så här: var är the in-between hair type? Men var du aldrig här rädd? För jag tänker att man flyttar till USA, man kommer inte ifrån pengar. Ja. Var du inte rädd att kasta dig ut och göra dina egna grejer? Att du kände, jag måste ju tjäna pengar också. För att annars, hur ska vi överleva? Typ? Ja, den biten. För det tänker jag alltid på. Jag jobbar fortfarande på den. För kommer man från pengar, då kan man ju göra vad som helst. Ja, jag vet. Alltså då är man så, whatever, jag kan starta bolag. Ibland skulle man kunna tro att jag kommer från pengar, för att jag är du kanske är så orädd. Eller jag är liksom, jätteorädd, jag är så inte pengafokuserad. Nej. Jag skulle behöva vara det lite mer faktiskt. Det gick ju bra ändå. Ja. Men jag tror att på grund av att jag inte kommer från pengar så är jag också inte så rädd för att inte ha pengar. Nej. För jag vet hur man jobbar sig upp. Alltså, jag kan göra den resan igen. Ja. Men när började ni liksom känna ändå lite ekonomisk trygghet? Att du kunde känna så här, men nu kan jag antingen jobba mindre eller jag kan starta något. Alltså... Ja, men det är konstigt för att det där har varit gradvis, men man har också tagit på sig höga kostnader hela tiden. Så vi har nog aldrig känt så. Nej. Vi fortfarande liksom... Ja, men det är så här, om vi skulle bo kvar i lägenheten vi bodde i när vi flyttade hit, så skulle vi inte behöva jobba längre. Nej. Liksom. Men nu bor vi i det här huset och nu är vi 4 barn och de ska gå i skola och den är liksom, så att måttstocken bara flyttas lite. Jag tror att vi har landat nu. Det här är vårt forever home. Älskar skolan barnen går i här. Jag känner mig ganska trygg i hur jag vill att mina barn ska växa upp. Vi bor ju såklart i ett jättelyxigt hus, men det är viktigt för mig att de ser att mamma och pappa jobbar. Det är viktigt för mig att vi lagar mat tillsammans, att varje helg så står Kalle där och lagar pannkakor. Vi får hjälp med lunchen på vardagarna vi jobbar med. Det ser ju inte barnen, de är i skolan. Så att så här, när de är hemma så är det inte någon kock här som står... Alltså, förstår du vad jag menar? Så att jag hoppas väl att vi snart kanske känner att vi inte behöver jobba mer. Så jag växte upp med mycket av det som nu är Ceremonia, liksom, fast i kanske mindre coolt. Ja. Så sen kände jag liksom att jag ville paketera om alla de här ritualerna som jag ändå växte upp med och göra dem mer globala och coola och fina. Och, så en stor passion för mig också är ju att fira min kultur. För jag spenderade hela min uppväxt med att skämmas över att vara latinamerikansk. Jag hatade när mina föräldrar pratade spanska framför mina kompisar, det var pinsamt. Att vara invandrare kändes bara som en disadvantage. Jag kan också tänka mig där du växte upp. Alltså det är ju beroende på vart man liksom hamnar i Sverige. Ja. Att det måste också ha påverkat. Det har ju också mycket att göra med klass. För att, och jag pratar mycket om det här i min terapi. Ja. Att det är skillnad på om man växte upp från en annan kultur men hade pengar. Då är det så här, ja men vad spännande med din kultur. Exakt. Men nu växte jag ju upp
i en annan kultur och ganska fattigt. Då var det så här, kompisar som kom hem till en och bara, jag vill inte äta det där. Liksom, och så det var mycket som fick mig att känna att oj, vi är konstiga. Så det gjorde ju att jag, utan att jag kanske ens tänkte på det, försökte assimilera och anpassa mig och det har ju präglat mig. Och sen nu då har jag på något sätt hittat tillbaka till mina rötter genom den här resan med Ceremonia. Men gud, det måste vara så fint för dina föräldrar och liksom din mamma idag. Alltså man blir så rörd av tanken att hon kände typ att du skämdes för det och du förstår ju hur jobbigt det var för dem såklart. Och att du idag anammar det liksom. Ja, verkligen. Mamma är så stolt. Alltså, hon är kanske vår number one fan. Det finns inte en enda post som Ceremonia någonsin har postat där inte Loreto Rivera har varit och bara Okej, i din otroliga garderob. Tänk om du visste det här. Nej, alltså det här är fortfarande lite att jag går in här och typ inte fattar att det här är min garderob. Alltså det här är väl alla också små tjejers stora dröm. Ja, du vet, att man det här sett har jag en drömt om sedan jag var liten. Ja. Alltså hur trevligt att gå här på morgonen och bara så, då ska vi se vad jag ska ha. Kanske ska ha de här idag. Vad är det här då för stor låda? Ja, det här är faktiskt helt sjukt. Det här var ett PR-box från Chanel en gång. Oj. Men det var 100 år sedan så att jag tror att jag har scarfs i den. Men gud, otrolig. Som en dosa. Ja, precis. Men det här är ett parfymmärke som precis har lanserats här som jag är helt besatt av. Lore heter det. Så väldigt trevligt. Det är hon som... Oj, vad gott. Den är faktiskt Den här var så lyxig. Den här luktar typ Negroni. Men också så trevligt. Det där kändes väldigt dag och det här kändes väldigt kväll. Lite sexigare så här. Som en lyxig så här hotellobby typ, doftade. Och hon som ligger bakom det, hon var marknads- eller brandchef på Rode innan. So she knows what she's doing. Speaking of Rode. Nej, men jag såg. Jag är helt besatt av de här. Jag var så avis. Ja, det här du är har det alltså nya. fått det nya budet. Ja, nya budet. Har du skickat dina produkter till Hailey någon gång? Nej, det måste jag göra. Här är du ju så duktig. Det ser ut som en butik. Ja, men det här är faktiskt nytt. Nytt? Nej, men inget här är nytt. Alltså, men det är ny merchandise. Ja, du har ställt upp det på nytt precis. här. En av mina bästa kompisar som jag har jobbat med i typ 6 år. Hon är stylist och fotograf. Så om jag gör så här modesamarbeten så jobbar jag ofta med henne. Hon hjälper mig att en gång per säsong komma och hjälpa mig att så här, gå igenom allt som jag inte längre behöver i garderoben. Och, du vet, man blir så hemmablind. Och hon är så duktig på sånt här. Nej, så hon har ställt upp det. Så det här är hon. Den här älskar jag. Det här var helt otroligt. Hälsa. Elsas. Ja, Elsa Hosks märke. Jag tycker faktiskt att hon är jätteduktig. Alltså den här var otrolig. Men mode känns ju som att det alltid ändå har varit din, någonting du har gillat. Älskar, alltså sen jag var liten. Sen jag var 5 år gammal. Mamma har inte fått klä på mig kläder sen jag var 5. Jag har bestämt själv. Du var liksom så redan då. Du har väldigt mycket av Sanjas. Men det är faktiskt, förutom att hon är min kompis, så är det också att hon har ju de skönaste skorna. Ja, de är så sköna. Alltså, förlåt, men jag kan inte ha andra klackar mer. Det första jag gjorde när vi landade här i USA var att springa till apoteket. För er som har följt mig länge så vet ni min stora kärlek till apotek. Det är typ det första jag gör vart vi än åker. Koreanska apotek, franska apotek, amerikanska och även svenska. Och därför är jag så glad att den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med apoteket. Och jag ska ge er 3 av mina bästa tips på produkter som ni hittar inne hos apoteket. Jag har även fått dela med mig av en kod till er. Så koden Emily20 ger er 20% inne hos apoteket. Så jag länkar alla produkter här under, precis som vanligt. Och som sagt, under 2026 kommer vi jobba tillsammans och det gör mig så glad för min stora kärlek för apotek. Det känns som att inget är en bättre match än apoteket. Jag och min mamma, vi strosade ofta runt inne på apotek, så det kanske är det som gör den här stora kärleken. Och jag älskar att kolla på produkter där, man vet att allting är bra, allting är testat och så vidare. Så det känns som en säker plats att handla sina produkter. Och först ut så kommer faktiskt ett riktigt minne. Apoliva är ju en apoteksserie och det här köpte jag och min mamma varje år när det kom ut en ny limited edition. Så det här är en av dem som har plockats tillbaka
Och det här doftar alltid sommaräng typ. Alltså det är så otroliga dofter. Finns i body lotion, duschkräm och ofta peeling. Och det här är verkligen en sån favorit för att få liksom vår- och sommarkänslor tidigt. Och de är så härliga, både ha duschkrämen i duschen och sen smörja in sig med body lotion. Näst ut så har vi en produkt som jag har pratat väldigt mycket om och det är den här ögonkrämen med retinal. Så nu på vintern är verkligen den perfekta säsongen att börja jobba med en sån här ögonkräm som jobbar på att minska de fina linjerna, återfukta och plumpa huden under ögonen. Och det här är ju en så stor tub till ett så bra pris så du kan även använda den i hela ansiktet, ner över dekolletaget och så vidare. Och sist men inte minst, ingen kan väl ha missat den här badrumsskåpsfavoriten som Bianca började introducera mig för, Clinic Sud och deras hypoklorsyra. Det här kommer ju både, den lilla kommer i en mist och den stora kommer så att man kan hälla ut den på en pad. Och det man gör då är att den funkar antibakteriellt för huden. Så efter du har rengjort ansiktet, då antingen baddar du den på en pad eller sprayar den för att just få den här antibakteriella och lugnande egenskapen innan du går på med din toner, serum och kräm och så vidare. Så det här är ett steg som alla borde ha och som lugnar den irriterade huden. Och kom ihåg att koden Emily20 ger er 20% inne hos apoteket och jag länkar alla produkter här under videon. Alltså, vad är detta? Nej men det här är mitt favoritrum. Du ser alltså din pool och sen ser du ut till vattnet. Ja. Det här är Jag är... helt sjukt. Alltså det här är nog kanske... Om garderoben är min dröm så är det här... Det här skulle vara Det här mer är än ju, min det dröm. här är ju min dröm också. Det här badkar. Jag vet. Oj, alltså. Nej men jag är ju Wow, uppvuxen med det är min en dröm. mamma som alltid har sagt att vilket badrum som helst kan vara ett spa. Och det här är en steam. Så det är Kan man få bo över? Ja Alltså, men jag kommer gärna. Vi stanna har ju här. 2 gästhus. Så att, Jag kan ju bo här ja, bara. vi har ju ett spa. Har ni ett spa också? Ja, Kan men vi se bastu spa? och kall såna... Vad heter det? Kan vi få se det? Ja. Gud vad. Ja, här är då duschen. Där är alltid någon slags sample. Ja, såklart. Så det här är nytt som jag inte kan prata om. Nej. Men något nytt vi jobbar på som jag måste testa. Inget går igenom utan att jag har testat det. Och Nej. sen så när vi känner att den är tillräckligt bra så skickas det till vårt community. Då har vi ungefär 100 personer med olika hårtyper som testar. Och på så sätt så känner vi oss liksom, redo att lansera. Normalt sett så funkar det ju som så att folk typ köper loss en formula och sätter sin label på det. Och sen så är det typ 3 personer på kontoret som testar det och bara, vi gillar den. Let's launch it. Så att vi har ju liksom helt flippat hela det konceptet. Och just hår är ju så unikt. Ja, hy också i och för sig. Men visionen började ifrån ditt eget hår och liksom mer att kunna så. Men Så allt är anpassat för olika hårtyper. Ja, precis. Så att det är inte liksom för latinamerikanskt hår, vilket är en vanlig misconception. Och det finns lite åsikter i det. Ja, det gör det. Nej, men jag har pratat mycket med olika grundare som är av minoritetsbakgrunder. Och det är ganska vanligt att om man är svart så antar folk att då måste du skapa produkter till andra svarta personer. Och för att jag är latinamerikansk så antar man att det är liksom för latinamerikanska. Och eftersom vi använder ingredienser från Latinamerika så är det så här, det är latin hair. Alltså jag kan inte ha det. Ja, precis. Så till alla som undrar om de kan använda det, ja, det kan du. Men olika produkter är för olika behov. Så till exempel, det här är min favorit. Som du kan se har jag typ inget kvar. Jag lever. Och vad har vi här då? Det är guava. Guava hårmasken. Den är för damage repair och color treatment. Så det är jättebra för folk som blonderat hår. Eller skadat hår. Eller bara väldigt torrt, frissigt hår. Generellt sett bättre för de som antingen har då torrt skadat hår eller liksom tjockare hår. Medan till exempel mina döttrar, de har väldigt tunt hår. Karl har också tunt hår, han har inte skadat hår, han har aldrig gjort något med sitt hår. Nej. Då är Babassu-masken bättre. För den här är mycket, vad ska man säga, så här lightweight. Ja. Den tynger inte ner håret, den ger... Bra för liksom tunna skandinaviska. Exakt, den här går jättebra i Sverige. Ja. Och den säljs jättebra tillsammans med vår papaya scalp scrub.
Så trevligt. Nej men alltså den här är ju folks favorit. Och anledningen till att den är i Kalles sida nu är för att jag var så trött på att han hela tiden... Ni har varsin sida. Ja precis, men nu är min slut. Så att nu går jag och tar från honoms. Men det här är som en liksom schampobehandling. Den här är, alltså det här är ett spa. Det är helt otroligt. Nej, visionen var liksom när min mamma sa every bathroom can be a spa. Då är det så här, det här, om du har den här i duschen, då är det ett spa. Ja, du men behöver det inte blir... ha en sån här dusch, det kan vara vilken dusch som helst. Ja, man kan ju stå vart som... Alltså det blir ju bara vad man gör det till. Och att man lyxar till det med liksom någon produkt med doft eller alltså att det är olika grejer som framkallar känslan typ. Gör du också med massageborsten i hårbotten? Ja, precis. Så att, jag har den rosa, limited edition. Carl har... Han har den vanliga. Den vanliga, för han är lite mer vanlig. Ja. Men den här är ju fantastisk. Jag använder den här tillsammans med vår hårbottenolja. Just det. Och sen med papaya scrubben. Den är ju jätteskön. Alltså, det som är unikt med vår hårbottenskrubb är ju att även fast texturen ser ut så här, när den kommer i kontakt med vatten så börjar den löddra. Och den känns mer som liksom ett shampoo, så det är inte så här, det är inte tjockt och klumpigt, utan det är verkligen ett lödder. Och sen så då, om man tar den här så kan man verkligen liksom jobba in den. Alltså, det är jag vill typ hoppa in i duschen nu. Ja, men man vill ju också alltid bara massera hårbotten och sådär. Det är så jäkla härligt. Okej, så sen, det är det du har? Ja, och sen, och sen så när jag tvättar håret 2 gånger i veckan. Ja. Och en gång i veckan tvättar jag då med papaya scalp scrub och guava-masken. Ja. Och sen så borstar jag alltid ut håret i duschen. Så då har jag en sån här. Och liksom ska gärna vara lite så här wide tooth. Ja, så man inte fastnar. Ja, precis. Och så börjar man liksom där nerifrån och jobbar sig upp. Och det gör att jag inte typ behöver... Alltså när jag kommer ut ur duschen, jag har inga knutar längre. Jag kan liksom borsta med händerna. Och sen den andra gången jag tvättar håret, då tvättar jag bara med vårt vanliga guava shampoo och balsam. Det som är så speciellt med den här är ju att det är helt fritt från silikoner och sulfater. Men ger fortfarande det som man annars vill ha av silikoner och sulfater. Så det man gillar med sulfater i shampoo är ju att det löddrar. Och många av de här naturliga schamporna, de löddrar inte och luktar inte och liksom är ganska tråkiga. Tråkig upplevelse. Jättetråkigt. Så den här imiterar liksom den sensationen av lödder utan att använda sulfater. Så att den är inte torkande. Nej. Och sen balsamet, det är där de brukar spruta på riktigt mycket silikoner så att man ska bara känna att håret är så silkigt. Det är därför väldigt många brukar skriva till mig och vara så här, men det känns ju bättre när jag använder typ så gliss från affären. Man bara, gissa varför. Ja, precis. Alltså, och bara massa silikoner så att det känns ju jättefint. Exakt, man behöver ju typ en period av detoxing. Exakt. Och då brukar jag alltid rekommendera papaya scalp scrubben. Den är jättebra för att verkligen komma liksom till rötterna och detoxa håret. Och den brukar folk faktiskt känna att det känns bra redan efter första användningen. För den är så himla, men den är så annorlunda. Och den här ger liksom en sån här härlig slip, även fast den inte har några silikoner. Jag måste köpa en ny sån. Men du vet de här... koppar? Koppar. Jag brukar faktiskt jag började med det efter, för jag hade kejsarsnitt med tvillingarna. Och den här är så härlig. Det här är ett märke från Australien. Aldrig sett. Ja, så då tar man den här, liksom, det är som min body lotion egentligen, eller body gel. Men, och sen så har de en sån här silikonsugpop. Jag tror att jag slängde den för den blir lite äcklig. Och den gör som en sån här lymphatic drainage. Och det känner du skillnad på magen då? Att du kan liksom... alltså det typ sätter igång så här gassiness. För att jag blir så bloated. Och nu, jag känner verkligen, och det är inte bara på grund av den, jag har också ändrat min diet lite. Men jag är liksom inte lika bloated. Och sen så tycker jag det är jättenice att använda body oil i duschen. Jag är så himla torr. Och då känner jag att när man kommer ut ur duschen så är man liksom redan återfuktad. Så då kör du den utan att skölja av eller kör du den och så sköljer du? Och så sköljer jag av bara lätt av. Sen så älskar jag faktiskt, den här köpte jag egentligen till Carl. Och jag köpte den till mig, men jag känner att den här... Just det. Den här luktar för mycket parfym. Och sen är det santal. Den här luktar för mycket parfym för mig. Jag gillar också den där. Eukalyptusen är jättenice. Ja, så det var det i duschen. Och sen då? Smörjer man in kroppen? Och jag blandar alltid body lotion med body oil. Det här är egentligen inte min favorit body lotion. Men jag gillar att den är pump. Så det är lite så här convenience grej. Då är det så här lätt, man kommer ut här och bara plopp. Ja, exakt. Skruva upp och springer samtidigt som man smörjer in sig. Liksom, det är realiteten. Men om jag har tid att vara lite mer intentional. Jag älskar den här body oilen dock. Jag vet inte om också från de märken som jag aldrig har sett. Diamond Truffle. Med vit tryffel. Alltså,
I don't know if you need that. But... Men den här också. Den här har vi i Sverige också. Har ni? Den är faktiskt mest för show. Ja, det är så. Den är så himla söt. Den är säkert jättebra. Jag har faktiskt bara inte använt den. Den är fin. Är det här samma och det här igen? är samma märke. Ja. Var kan man köpa det här? Jag tror att de finns på Sephora. Det är ju så sjukt. Jag var inne på Sephora här. Och det att men att det finns på Sephora. Det är ändå riktigt coolt. Men en body lotion som jag faktiskt gillar bättre, men det är så jobbig förpackning. Det är Rare Beauty. Ja, just det. Rare Beauty, inte Fenty Beauty. Nej, men det Rare. är, vad heter hon? Selena Gomez. Exakt. Jag tycker oftast att så här, celebrity brands liksom är bara, you know, whatever. Men jag är jätteimponerad av Rhode. Jätteimponerad av Rare Beauty och av Elsa Hosks fashion brand. Alltså det är faktiskt out of all the things, de är faktiskt... Men kör du väldigt clean beauty overall? Ja, det är väldigt lite... Det finns ju inget som är så här Dove. Nej. Alltså, no offense liksom, men det är dit liksom... går du inte. Nej, men jag köper liksom all min beauty väldigt intentional. Det här märket, har det kommit till Sverige? Nej, aldrig sett. Besatt. Iris and Romeo. Oj, vad är det här för kul då? Det är... Är det mist? Vad har de med? Det här är, och det är så här milky mist. Och den här är alltid mitt första steg. Jag läste att huden absorberar serum, alltså bättre om du liksom mistar först. Och jag följer samma filosofi i håret också, men att man börjar med så här light to thicker. Så det är liksom den här, sen är det serum, sen är det Rhodes Milky Glaze, sen är det kräm. Jag har jättetorr hy, så jag liksom, det är många layers. Men hur, för jag tänker du, även om man kan sitt eget hår och så, hur mycket är du med i processen? Och hur mycket är det andra proffs på liksom hårvård som hjälper till med brandet? Nej men det är ju... Ofta så är liksom idén till vad det är vi försöker göra kommer från mig. Det är lite så här, okej, varför är alla lösningar på det här problemet så här? Här är alla pinpointsen. Till exempel torrschampot. Det här såg vi hemma hos Hanna MV. Och då frågade jag just henne hur man använder den för att jag hade inte sett den. Ja men den här är ju alltså... Nej men den såg helt otrolig ut. Det här är världens bästa torrschampo. Ja, och jag älskar att det är som då ett puder i en sån puff. Och den här puffen är samma antal användningar som 3 aerosolflaskor. Så extremt kompakt, mycket mer hållbart. Och den är fri från talk. Många av de här torrschampon är ju bara talk. Som kloggar liksom, porerna i hårbotten, vilket gör att det blir svårt för hårtillväxt. Så det är därför torrschampon ofta är så jävla dåligt för håret. Jättedåligt. Många får ju, vad heter det, när man håret tunnas ut. Håravfall och sånt. Ja, och det förstår inte folk. Det säger jag ofta med det där torrschampot. Nej, så det var därför jag har ju typ inte använt torrschampo av den anledningen, för att jag vill inte förstöra mitt hår. Men jag vill också inte tvätta håret varje dag, så det är lite så här, can't win. Så när vi började formulera för den här så var jag liksom bara listade alla problem som vi skulle lösa. Det tog 3 år. Och jag var så här, jag vill ha torrschampo som faktiskt är bra för hårbotten. Alla bara så här, can't be done. Nej. Och jag bara, we will try. Och sen ska inte lämna någon white cast. Det ska inte kännas som att man har produkter i håret. Jag vill inte så här, liksom. Så att jag är lite så här, den jobbiga kunden i formuleringsprocessen. Och sen så har vi då en in-house liksom kemist / product developer som översätter allt det till så här teorier. Ja, men det kanske vi kan använda typ den här. Kanske vi kan testa arrowroot istället för talg. Och sen så gör hon liksom en brief. Och sen jobbar vi med labb som liksom submittar olika liksom, man gör nästan som en RFP eller vad det heter. Just det. När man liksom går ut och är så här, det här är det vi försöker göra. Nu är vi också ett brand som labb vill jobba med. I början så var man ju så här, snälla. Och den här vann Allure Best of Beauty för Best Dry Shampoo. Det är ändå en stor grej. Jag grät. Där är oljan bredvid, eller? Ja, den här. Ja. Alltså, wow. Och kommer det då från att du är liksom uppväxt då med en ritual där man verkligen tar hand om hårbotten och oljar? Och... Det här var första produkten vi lanserade. Och den är inspirerad av min pappas liksom egna häxblandningar. Men anledningen till att jag lanserade med just den produkten var också att hela idén var treat hair damage. Hälsosamt hår börjar med en hälsosam hårbotten. Och de flesta har inte en hårbottenritual. Olja är ju typ det bästa du kan göra för din hårbotten. Och de flesta är livrädda för olja, för det är ingen som vill ha en platt oljig hårbotten. Så då var jag så här, men kan vi göra det som en pre-wash?
Så det här är en hårbottenolja som du applicerar innan du tvättar håret. Ja, vad har vi Jag mer har där? ju väldigt liksom tråkig deodorant. Ja, såklart, eftersom att du har en mer clean Ja, variant, va? precis. Men jag får jättemycket frågor kring det här. Och det här är inte något speciellt. Det här är den enda så här grejen som jag faktiskt köper i mataffären. Ja, eller på Amazon. Ja. Let's be honest. Vad ska man mer prata om? Hår. Alltså, jag går ingenstans utan de här. De här 2 har vi i travel size. Den har jag testat. Den det här är svenskarnas favorit. Exakt, för att den också har UV-skydd och vigel. Alltså, svenskarna är besatta av den här. Men den är ju en stor säljare globalt överhuvudtaget. Den är alltid topp 3. Men i Sverige tror jag att den är nummer 1. Ja, det tror jag med. Så det här är egentligen som en superspray. Den har solskydd, den har värmeskydd. Och den är som ett så här balsamspray. Som liksom... Allt man vill ha. Ja, men det är verkligen så här tovigt, Ja, jag liksom, vet. fragile hair. Den här använder jag varje dag på mina tjejer. Och den luktar också fantastiskt. Den är... Nej, men den är otrolig. Och just att man kan ha den då på liksom stranden med sig. Ja. Så att man kan reapply för att få UV-skyddet. Ja, och om man liksom fönar håret eller om man ska locka det så är det kliniskt beprövad värmeskydd. Men sen då också solskydd. Så den här är alltid min strandväska. Min favorit, och den här har ju precis kommit till Sverige. Vi har haft den länge men den lanserades inte i Sverige förrän väldigt nyligen. Och hur använder du den här? Använder du mer för att liksom få upp lockarna eller för att få Slickback. Ja, så att om man ska göra en riktig så här liksom slickback look så använder jag den. Och sen, nu gör jag en jätteslarvig sån här, men om jag är jättelat då gör jag bara en sån här superslarvig. Ja. Och sen så räddar jag hela grejen med den där Pecky Flyaway. Ja, du borstar till allting. Gömmer bort allting som man hade. Ja, exakt. Vad gjorde att det blev 4 barn för er? Visste du alltid att du hade velat ha en stor familj eller? Var det bara... Nej men så 4 barn, jag visste inte ens om jag skulle ha 1 barn. Nej. Och sen så hade vi 1 barn och var liksom helt så här, men gud, det här är liksom det bästa någonsin. Och då sa vi när vi kom hem med Alma från sjukhuset, vi vill bara ha så många barn som möjligt. Alltså vi borde ha 4 barn, vi vill ha liksom ett hus där det bara springer barn. För då bodde ni i lägenhet? Ja, i Brooklyn. Och sen så blev vi gravida med nummer 2 efter 10 månader. Och efter det så var jag lite så men kanske behöver en paus. Och sen så blev jag gravid fastän vi inte försökte bli gravida. Och då kände jag lite att the universe. Och sen så går vi då till första ultraljud och så får vi reda på att det är 2. Men då kände jag också att, vet du, it's meant to be. Ja. Vi skulle ha 4 liksom, barn. Ja, du sa ju det från början. Ja, det var ju det som var visionen. Och nu får vi det liksom pang på. One and done. Ja. Då hade du ju liksom 4 barn, varav 2 då var små bebisar och 2 var ju inte jättegamla ändå. Jag vet. Och hur mycket hjälp har du behövt ha? Och hur mycket har ni klarat av själv? Alltså vi har faktiskt haft massa olika varianter. Och jag tror att vi har landat i att så här, det är ganska skönt att inte ha för mycket hjälp också. Alltså för att det är ändå någonting magiskt som händer när man är in the thick of it. Ja, samtidigt så jobbar vi båda. Så att ha hjälp under liksom arbetstider är en non-negotiable. När jag jobbar hemifrån så brukar jag försöka sluta jobbet klockan 3. Så att jag antingen kan hämta i skolan eller vara hemma när de kommer hem från skolan. Men sen så har jag då 2 dagar i veckan då jag jobbar i stan. En av de dagarna kommer jag hem till middag, då kommer jag hem klockan 5. Och den andra dagen är min så här kvällsdag. Då liksom, då stannar du i stan? Ja, då stannar jag i stan, antingen sova över eller så kommer jag väldigt sent. Men har ni tagit någon hjälp på alltså, nätter och kvällar och sådana saker? Ja, ironiskt nog så hade vi mest hjälp när vi bara hade 1 barn. Ja. För då Men tror man att man behöver så och vi mycket. var så rädda och vi visste ingenting och hon var liksom för tidigt född. Så då hade vi en night nurse och det var ju covid så hon var tvungen att bo hos oss. Men vi hade ju inte familj här heller så och det var covid och man fick inte besöka någon så hon blev lite familj. Hon var liksom vår Caribbean mom. Lagade mat och hon hjälpte mig med amningen och hon var jättefin med att så här, ge Kalle tips på hur han kunde liksom stötta mig. Och han var så här, bara, she does too much. She does too much. No. She needs to rest. She needs to be with the baby. We cook. We clean. Du bara yes! Jag bara, Kalle lyssna på You det. do, yes. Wisdom words. Men sen hade ni ingen mer hjälp? Nej, sen hade vi inte mer hjälp på nätterna och sen så började vi jobba med Maria. Just det. Och hon jobbar liksom dagtid, hon har 5 barn så hon kan liksom inte Nej. helt ägna sig åt oss utan hon jobbar normalt. Det är ett jobb för henne liksom, måndag till fredag, hon jobbar till 5. Och sen hade vi ingen hjälp på helgerna ett tag och sen så blev det ganska inrutat när man inte har liksom någon grandparent, alltså man har ingen liksom morförälder eller någonting. Att man kan inte gå ut och äta, man kan inte
Du vet, man kan inte gå och träna samtidigt. Nej. Allt var så här, okej, jag gör det, du gör det. Det är ju så här många svenskar gör. Att det är lite stafettpinne. Ja. Det är lite så här, man liksom divide and conquer. Man ses aldrig utan de bara... Och då ses man aldrig. Och det var lite det som jag och Kalle kände att så här, det är faktiskt, jag förstår att det är så för många men det är inte så vi vill ha det. Så då tog vi in hjälp på helgen i några timmar när vi hade 2 barn. Så att man hade några timmar på helgen då man kunde så här, gå och springa tillsammans. Eller kanske äta lunch eller liksom göra någonting. Eller göra någonting för sig själv utan att det kändes som att det var på bekostnad av den att andra då måste den föräldern. andra vara Ja. hemma. Och sen så fick vi då plötsligt 4 barn och då bröts ju alla system. Så först hade vi en till nanny men sen kändes det som att det blev liksom för mycket hjälp. Det var skönt i början när man liksom har 2 bebisar som vaknar på nätterna och liksom det fanns en till person som kunde dela natten med oss. Och då hade vi henne 3 nätter i veckan. Så att även om man hade liksom the week of hell så hade man liksom 3 nätter där man kunde återhämta sig. Men sen så sleep-trainade vi ju bebisarna, de sov hela nätterna, vi behövde inte den hjälpen längre. Och, ja, så att det var liksom, man känner in och man går in i olika faser. Så det är lite olika. Jag optimerar för nanny som kan vara en till vuxen i huset. Jag vill vara den som leker med mina barn. Jag vill vara den som lär mina barn saker. Jag vill vara den som kramar dem när de är ledsna. Men jag behöver inte vara den som slänger in alla tvättar i tvättmaskinen. Jag behöver inte vara den som tömmer diskmaskinen. Jag behöver inte... Alltså, förstår du vad jag menar? Så jag tar hellre hjälp med lite allt möjligt i huset som gör att jag kan få mer tid med barnen. Okej, ska vi återgå till din skincare eller? Precis. Här är då i hemliga skåpet. Ja. Här är min skincare. Jag älskar att du har gömt alla skåp. Så. Ja, det här är ju liksom organisering i min grej. Så att serums är ju min passion. Ja. Här är 2 serum som jag älskar. Det här märket är jag väldigt nyfiken på. Det här är lite så här nytt som håller på att take off känner jag. Wise Beauty, inte Yse som jag brukar säga tydligen. Det här är... Man älskar ju också att det heter Morning Cocktail. Ja, men alltså alla namn är så här. Jag vet. Och den här är jättehärlig. Jag älskar sån här konsistens på serum. Ja, vad trevligt. Jag hatar när någon sätter en label på något och säger att det är serum och sen är det en olja. Nej, jag vet. Eller Nej, det är ska en vara kräm. så. Nej, det ska vara så här. För att annars så rubbas ju hela ordern. Liksom. Man vill ha det här. Sen vill man ha en tunn kräm. Och då tar man Rhodes glazing milk. Den här är worth the hype. Ja. Och den här är ju liksom... den är så Nej, jag härlig. vet. Det där är ju typ... Det är det bästa de har gjort. Det är bästa. Och sen så brukar jag ta... Det här är... Alltså om man har torr hud. Aha, det här såg jag också på Sephora kanske. Den här, alltså bästa. Jag vet inte om vi har det i Sverige. Men alltså, köp hem. Okej, Alltså, det är så. Det här är... Och vad står det att det är green tea seed? För grejen är med många hudkrämer som är för torr hy, det är att de är så jäkla tjocka. Jag vet. Den här, kolla. Oj, den här var jättetrevlig. Nej, men jag får typ orgasm. Den är Alltså den är helt underbar. Och den verkligen går in i hyn. Den är så gosig. Ja, och den bara gör det så här supermjuk och härlig. Medan många andra sitter bara på toppen. Och sen så älskar jag faktiskt, det här kanske det är Ja, det här, danskt. danskt precis, finns i Sverige. Hydra Serum. Här är lite pet peeve. Det är inte ett serum, det är en olja. Nej, jag vet. Så jag har den efter. Precis, det är väldigt viktigt. Som en olja, så här. Men den är väldigt trevlig. Den är jättetrevlig, också så om man är torr. På kvällen, så istället för den, då kör jag liksom en riktig olja. Och smetar på ordentligt så jag ser ut som en liksom en... Is it Goop? Ja, jag har ju typ inget kvar. Nej. Goop Jeans, the all-in-one. Den är också så här superhärlig. Bara för att låsa in allt. Ja, och så låser det in allting. Där har du ändå någonting som inte är så clean, tänkte jag säga. Ja, precis. Det är faktiskt ögonkräm. Så den, jag har lite love-hate. Anledningen till att jag inte... Typ, den här är faktiskt också jättebra. Men den har så mycket parfym. Ja, jag vet. Den luktar för mycket. Men den här står jag ut med. Och den här har jag på ögonen. Det där är ju faktiskt en av deras bästa. Ja, Alltså. den här är så bra. Det ger ett sånt lyft. Ja. Ögonkräm är verkligen en sån grej som jag känner att jag började med för sent. Man inser inte att man behöver det för man verkligen behöver det. Nej, jag vet. Och då önskar man att man hade gjort det några år. Exakt. Så sånt som jag alltid köper liksom, om och om igen, det är de här. Och sen det jag på... Överhuvudtaget så älskar jag Maids läppgrejer. Men gud, aldrig testat. Vad är Det är för ganska brand? nytt. Det är faktiskt ett brand som bara är dedikerat till läpp. Liksom lip health. Det här är som papaya scalp scrub fast för dina läppar. Så det är som en liten skrubbis? Ja, men den är, den är återfuktande. Den blir som en liksom, lip balm nästan. Och så bara får den bort alla döda hudceller. Men återfuktar samtidigt och du behöver inte skölja av den.
Så du bara lämnar den på. Ja, man bara lämnar alltså. Och sen tar man den på. Och vad har vi här då? Ett Night Lip Balm. Och vilken trevlig applikator. Och en annan läppmask är ju den här. Den här använder jag mer. Alltså Maids, den här använder jag lite everyday. Ja. Den här är mer som en sån här, liksom, nattmask. Det är lite som så här en bättre vaselin. Och cleanare. Och sen den här har du säkert hört om. Ja, alltså, testat. Glow exfoliator. Alltså jag kan ju tala att jag gillar exfoliation. Nej, ja men och den här är ju verkligen, den känns som en så OG-grej. Alltså Verkligen. som kom för länge sedan. Och den har vi pratat om. Ja. Och sen på cleanserväg, så nu har Kalle snott min. Det är den som är med lite exfoliering Ja. i. Den är så trevlig. Alltså, gud vad jag exfolierar. Du älskar att exfoliera. Jag bara, och sen exfolierar vi igen. Den älskar jag. Och sen den här, ett nytt brand. Som är så Ja, himla det fin. här ser så trevligt. Ja, Vad är det här fin. då? Och den här är en mousse. Cleansing vad mousse. trevligt. Den här är jättehärlig om man har Den sån såg smink. lite playful ut. Och så lite fin i färgen. Och om man vill liksom verkligen få bort allt smink. Den här liksom... Kul! Ja, de är superhärliga. Sen har vi lite svenskt, lite mantel. Ja, men alltså den här har jag använt i flera år. Den, Också alltså, super. Doesn't get old. Och min favoritritual är att köra aceite de mosca, hårbotten, Och så kör du. och sen den. Och sen bara gå och lägga sig och vakna med... Då har du liksom återfuktat allt. Exakt. Det Ett ger vi annat bort. svenskt bra faktiskt, det är Hydra Serumet. Ja, jag vet. Den Det är också här jättebra. men nu Mantle. är jag för torr så nu behöver jag lite mer liksom, då kör jag den här. Men på sommaren, alltså, jag älskar den här för den är lätt men återfuktande. Gud vad trevligt. Vad är det här för lite gott att dricka då? Ja, det här är min... Spindrift. Ja, alltså de här borde lanseras i Sverige. Ja. Det är som en bättre LaCroix. Eller vad heter de? LaCroix. Det är med riktig frukt, inte liksom extrakt utan det är... Nej, det här är bubbelvatten ja, med riktig citron. riktig citron. Vad bjuds vi på idag då? Ja, Gud vad trevligt att vi får komma hit på lunch Ja, också. men det här är det lyxigaste är ju att få hemmalagad lunch när man jobbar hemifrån. Men när blev du... För jag tänker då när du bodde i Sverige, var lite student. Alltså, var du ändå duktig på att äta liksom, nyttigt och bra? Nej. Nej. Det är ett intresse som har liksom vuxit jag tror egentligen i takt med att jag har fått upp ett intresse för olika så här, smarta företagsidéer och jag följer liksom mycket så här, innovation. Det är inte något så här kroppsideal eller att jag har liksom, nu ska jag försöka åstadkomma det ena eller det andra utan jag har alltid varit smal, jag har alltid liksom... Alltså det är inte därför du har Nej, typ precis. tänkt på... Jag har alltid haft Nej. ett sötsug. Jag har typ alltid varit den jag är. Men jag tror att också för mig när min mamma fick cancer, vilket var 3 år sedan, det förändrade ganska mycket. För att det var verkligen livsstilsorsakat. Och då tror jag att jag började tänka lite mer på så här, gud, vi tänker bara på hälsa i det man ser. Men det är så mycket vi inte ser. Att lära sig att förstå vad som är hälsosamt och inte. Och då har jag börjat lägga märke till hur mår jag efter att jag äter vissa saker. Mår jag bra? Mår jag sämre? Det är mer holistiskt. Men vad tränar du för någonting? Tränar du någonting hemma eller åker du iväg och tränar? Jag har ett hemmagym. Det känns som att... Så jag bara, ja. Vi har ett spa. Hur stort är det här liksom? Det bara öppnas nya världar för mig. Vi har ett spa. Vi har hemmaträning. Ja, nej, men vi har ett gym. Det är också, alltså, igen, jag är helt medveten om hur extremt lyxigt det är. Det är väl så härligt att kunna träna hemma. Jag känner också det. Om man ändå ska bygga sitt drömhem så är det så här, vad vore drömmen? Jo, att kunna träna hemma, att kunna ha en fin garderob, att kunna liksom, med hemmagymmet, ibland följer barnen med ner dit. Men så som vi har fått in träning nu är ju att det är jätteschemalagt. Det är liksom, Carl och jag har ett tajt skepp för att få in våra wellness-ritualer. Han går upp tidigare än mig. Jag behöver mer sömn. Jag känner verkligen det. När kliver du upp? Han går upp 6, jag går upp 6:30. Jag har också, inte för att liksom, ta ut alla kort här, men jag har också någonting som heter Hashimoto. Så därför jag måste äta mycket sån här low inflammation, en antiinflammatorisk diet. Och sömn är jätteviktigt för mig. Och jag behöver mer sömn än en vanlig person. Och vad händer annars för dig? Då kan jag få vad man kallar flare-up. Okej. Och det är att min sköldkörteln attackerar sig själv.
Och då får man så här extrem fatigue och man kan få mood swings och depression. Alltså det är liksom mycket så här symptom av det. Jag försöker hålla min Hashimoto i check och liksom alla mina kompisar är medvetna om det här. Och sen när vi äter middag så är de så här, and it's Hashimoto friendly. Älskar. Ja, precis. Så jag försöker liksom att inte dricka alkohol, inte äta gluten och inte äta mejeriprodukter och sånt. Men sen så gör jag undantag såklart. Vi går och lägger oss tidigt och sen så vaknar min man lite tidigare och förbereder frukost till hela familjen. Och det är en operation. Det kan jag tänka mig. Det ska kokas ägg, det ska kokas gröt och alla 4 tjejerna ska ha olika topping på sina gröt. Ja. I sina grötskålar och jag ska också ha gröt med annan topping och du vet det är liksom, jag ska också dricka min iron supplement, liten dryck och det ska vara te och det ska vara, du vet det är liksom, men sen så är då grejen att han fixar frukosten och sen går han och tränar och då har han en tränare som kommer och tränar med honom på gymmet och då kör jag matar alla 4 tjejer, får dem redo för skolan och sen tränar jag med tränaren och då kör Kalle dem till skolan. Och sen börjar våra jobbdagar. Ja, det är så härligt. Så det är liksom vår lilla rutin och det är inte varje dag men typ 3 dagar i veckan. Ja. Och sen så gör jag yoga. På helgen så är det jättehärlig yoga här i området. Och då är liksom alla mina landet-kompisar. Alla vi morsor ses och kör yoga. Här har vi en liten Kaja necessär. Ja, faktiskt. Alltså, Kaja tycker jag är också ett sånt där brand som lever upp till hypen. Visst, det är Eller också hur? inte ett influencer-brand i mina ögon. Nej, Utan hon är det är så duktig. Och jag har liksom aldrig brytt mig om Bianca förrän jag insåg hur bra Kajas produkter är. Så jag följer henne mer som så här founder-inspo. Ja. Och tycker hon verkar vara så gullig. Så bra. Så det här är mina favoriter från Kaja. Ja, vad kul! Dewy Drops. Jag tycker att de är en bättre variant av vad Ilias alltså Serum Foundation. Jag tycker Ilias Serum Foundation till att börja med luktar typ. Jag vet. Förlåt. Vad är det med den? Nej men alltså de som har gjort dem har de ingen näsborrar. Jag vet, för alltså den är ju jättebra. Och man ville ju använda den så mycket. Men sen varje gång man tog ut den, man bara, det här är helt sjukt alltså, att det helt luktar sjukt. så här. Den luktar så dåligt. Det jag gillar med Kajas är att den verkligen är lite sådär, lite translucent. För jag vill inte ha så här perfekt, liksom, jag vill inte se ut som en docka. Utan jag vill ju fortfarande att det ska se ut som att man bara är lite snygg. Ja, bara lite du vet, walk up like this. En annan grej, alltså jag förstod inte grejen med concealer förrän jag fick barn. Jag tänkte just det. Ja, då blev man humbled. Och den här, känner du till märket Tinted? Hon är också baserad i LA. Men vet du, nu när du säger det så såg jag det på Sephora och tänkte, undrar vad det här är? Nej, den här är Eller? Ulta brand. Jag kanske var på Ulta, jag såg den. För där var jag också inne och Ja, precis. slirade Ja, runt. för de är jättestora på Ulta så du har säkert sett det där. De har liksom jättefina montrar. En influencer? Ja, Eller? faktiskt. Eller? Nu visar det sig ju ändå bara köpa massa influencer-brands. Och hon är indisk och har liksom, så här mörka ringar under ögonen. Inte för att hon är trött utan bara liksom, det är så liksom hennes pigment är. Så hon blev liksom känd för att master how to liksom cover up. Och sen så startade hon det här sminkmärket. Men är den väldigt tjock då? För det är jag rädd för. Nej, och det är det som är, för jag tycker inte om när man får så här, man ser ut som en panda typ liksom. Utan, jag kan visa, den är liksom... Nej, alltså ändå lätt. Och sen, det här har jag insett är kanske lite opopulärt, men jag använder concealer inom foundation. Ja. Sen när du tar foundation över så får du lite bronzing. Liksom. Men den här rättar till färgerna. Du får bort det här liksom mörka. Och den är återfuktande, du ser hur den inte är så torr och kakig. Den här är jag helt besatt av, det är typ inget kvar. Det är också Nu är det här märket igen, ja. Så Iris and Romeo, de säljer på Sephora. Och de är verkligen skincare som har lite liksom tint. Och den här Vem är Iris and Romeo? Är det personen? Nej, jag borde verkligen veta det. Jag har ingen aning. Jag är bara typ deras största fan. Jag vet ingenting om dem. Jag vet allt om deras produkter och ingredienser, men jag vet ingenting om brandet. Och den här har solskyddsfaktor, SPF 50, och den ger en fantastisk glow. Den här brukar jag ha som så här under foundation. Och på dagar, typ på helgen där jag, alltså om jag bara är hemma, då kör jag den här istället för foundation. Och bara liksom få en liten... För den är SPF men den har liksom lite färg. Och den bara ger en så här glow och rättar till färgerna lite. Just det, en ny foundation som jag är helt besatt av. Ja, jag älskar också den där. Alltså, och det här är väldigt olikt mig. Ja. Alltså Hourglass, det är verkligen så här sminkmärke. Alltså, jag fick den här i posten och var lite så här... Du tänkte,
Men sen så var jag lite sådär att jag var mellan foundations och bara, men jag kanske testa. Och sen så tyckte jag om att det stod Luminous Glow Foundation. Den är fin Illusion, alltså. den är så bra. Den är jag på mig idag. Ja. Den bara är så här. Jag tycker den också är så här, den ger lite täckning men den är inte för... Alltså, Den är inte för nej, täckande. den är en perfekt balans. Och återfuktande Ja. ja. Men den är inte torr och matt. Nej, utan den är exakt. verkligen så här. Den här också Ja. took me by surprise för vid Dior Jag smink älskar- trodde ja, jag jag inte vet. vad Nej. skulle vara min grej. Men det är det tydligen. Kör du den som foundation då? Alltså jag kör den ibland som, jag tycker inte om den i hela ansiktet, den är så förtäckande. Men om jag vill ha en riktig makeup-look då gör jag det. Ja. Men den är väldigt täckande. Annars kör jag den här nästan som concealer tillsammans med den här. Och de här fattar. två blir liksom som en sminkning-ish, Ja. om du fattar. Men den har lite så här satin finish tycker jag. Jag gillar den jättemycket. Men som du säger, tar man det hela, bara den. För jag såg när Hailey, var det inte Hailey som använde den? okej. Då tog hon ut den så här och så droppade hon Road-dropparna och blandade det. Och speaking of Hailey så har jag ju då såklart hennes blushes. De här, jag älskar dem. Jag tycker att det är jätte... Vad är det för färg då? Så jag kör Freckle och Toasted Ja, Teddy. Teddy. Ja. Och sen en annan blush, samma märke igen, Iris and Romeo. Nej, igen. Ja, den här är helt fantastisk. Jag kommer ju behöva googla det här märket. Ja, Vad och det det så luktar gott. Den liksom Oj, luktar den luktar- fräscht. ja. Ja, det är så här, Också lite spa. exakt. Och den här är Warm Flush. Ja. Och det känns verkligen så som att man bara liksom är rosig om kinderna. Fast liksom, Trevlig beskrivning ändå, för det är exakt det man vill. Och sen borste. Den här är ju fantastisk. Jag vet inte om de fortfarande finns. La Bouche Rouge. Jo, det franska... Ja, de blev uppköpta och gick i konkurs och det var många vänner. Nej, det vet jag faktiskt inte. Men de har världens bästa borstar så jag hoppas att de fortfarande finns. La Bouche Rouge. Och sen gillar jag också Say. Ja, jag med. Och de har ju också en helt fantastisk blush som heter... Den är så använd. Jättebra. Nej, inte där ser man sådana. ingenting. Ja. Jag har aldrig sett... Men det är Va? mauve. Den här har jag aldrig sett. Finns det här fortfarande? Ja. Aha. Mauve eller mauve. Ja, men jag har inte sett den här paketeringen. Ja, alltså den är så bra. Det här är typ min favorit ögonskugga. Ja, fast inte jag säger jättefin. ögonskugga. Från Say så har jag ju också älskat deras Glossy Bounce Ja. eller Bouncy Gloss eller vad de heter. Det här är i Dip. Ja, Det här är så bra jag färg. tycker de är jättefina. Och jag brukar faktiskt köra deras läpppennor också. De har inte jag testat. Ja, de Men jag tycker är, de sitter bra. ja, de är så bra. Ja, för här har du fler. Och sen har du Road och sen har du Kaya. Ja, precis. Kajas Kaja faktiskt Rotates. jättebra också. Says pennor är lite som Rhodes i att de är ganska förlåtande. Det gillar man ju. Alltså det här är en grej sen som du gärna får berätta om. För den här... Har du sett lite eller? Ja, men den finns ju ingenstans. Va? Nej, men alltså jag har kollat på varje Sephora, det finns inga bruna. Jaha, men den där fick jag som ett PA-utskick i somras. Jag undrar om det var någon sån limited edition. Kanske. Men den är fantastisk. För jag såg också någon influencer som la ut den och då var jag såhär, åh vad är det där? Bara, men det är Summer Fridays bronzing drops. Aldrig sett dem Nej, på i det är butik. sant. Ja, men den är jättehärlig. Men Westman Atelier har en liknande. Ja, exakt. Det är typ samma grej okej. och jag gillar Westman Ateliers också. Ja, det är bara liksom en, gud vad trevligt, Alltså den är det där hade jag jättetrevlig. älskat. Och på sommaren så körde jag bara de här två. Ja, så fint. Så då har man sin SPF och sen kör man lite bronzing drops och så blir det liksom att man får lite mer glow. Jag använder ju mycket den om Ja. jag sminkar mig och om jag inte sminkar mig så kör jag den här Wise. Ja. De har en glowtion kallar de den för. Och sen Westman Atelier är ju ett av mina favoritsminkmärken. Jag har förvånansvärt lite från dem just nu. Men det känns som deras- alla som också gillar mascara. lite så light makeup Ja. gillar ju dem. Hela min liksom, filosofi för makeup är ju typ Merit, Ja. Westman Atelier, Say, Rode. Ja, de är ju ganska så. Det är Nej. liksom, jag är ju inte sminkig tjej. Nej. Går du ofta på behandlingar? När jag gjorde det innan, jag var väldigt duktig på det. Jag älskar inte microneedling, men microderm. När de suger ut grejer från porerna och sprutar in serum liksom på djupet. Alltså hydrafacial. Hydrafacial, ja. Så bra. Det älskar jag, men jag har inte varit på det på typ 2 år för att jag har varit gravid. Men det är på min lista att gå tillbaka Men till. du har ju en väldigt, väldigt slät hy måste jag säga. Men jag exfolierar ju mycket. Det. Jag glömde Är det visa dina dig. gener också tror jag? Jag glömde visa dig min favorit exfoliating Va? pads, men det är också från Wise. Det har ju börjat trenda nu, såna Ja, ja. här exfoliating pads. Vi gjorde ju Summer Friday nu. Ja, precis. Och då kände jag lite att Wise did it first. Ja, men jag älskar Wise. De gör ju... Köpa Wise. Ja, och de gör ju att om man ska sminka sig, att du får så här smooth skin innan sminket. Och jag älskar en bryn gel.
Den här är superbra tycker jag från Merit. Ja. Och det här är bästa mascaran. Aldrig testat. Alltså den är så bra. Den ger inga klumpar. Det gillar man ju. Annars gillar inte den där typen av borste. Jag Nej. gillar plastborste. Jag brukar också gilla plastborste. Tills den här kom in i bilden. Och jag bara, I am sold. Nice. Och sen det här är svenskt märke tror jag. Rapid. Älskar deras Bryn, eller? Alltså, när jag är i Sverige så går jag gärna och gör brynen hos dem. Och deras clear brow gel är så bra när man inte vill sminka sig men bara vill liksom... För den är väl inte heller så här jättehård? Nej. Utan den mer Den är formar? lite flexibel. Har du någon... Borsta. Just det, setting powder. Också en sån grej som jag inte förstod förrän jag blev lite äldre. Och också när man har så mycket glow så kan man ju ibland behöva faktiskt chilla lite med... Ja, men då behöver man ju sätta det lite. Ja, men jag tycker inte om när det blir så kakigt heller. det är ju och det är det jag gillar med sig. Det här då kan du bara ta lite lätt typ. Alltså, så härlig borste. Så härlig Är det också sig? translucent. Ja, det är sig. Ja, det här är ganska nytt från dem. De fick över mig. Nu använder jag setting powder. Ja, för det är exakt det. Man vill inte så här kaka på. Inte som, kommer du ihåg när folk bakade på? Nej, men alltså, och sen så när det gillar var man- så. Ja, Nej. krackelerar. Och sen det här är nästan skäms jag för att visa, men alltså det här är så bra. Vadå, vad är det här? Det här är En liten mall? om man vill ha perfect brows. Och sen så bara duttar man med den här. Va? Ja, och den funkar. Typ som en sån för hår, alltså du vet som folk gör i precis. utväxten. Och sen så får du så här perfekta bryn. Va? Och först så ser du lite galen ut för att de är liksom lite för perfekta. Men sen tar du då den lilla borsten och borstar. Och sen så bara... Men gud, alltså perfekt också för alla som är så här, jag kan inte forma mina bryn. För Ja, det är jag. Dish. Vad är det här för märke då? Mad Love. Medlove. Det är så här, de säljer hur mycket som helst på TikToks eller hur mycket som helst på typ så här TV-shop. Det är så här inte coolt. Men... Och sen läppar är ju, vi pratade ju redan om Made. De har världens bästa röda. Alltså den här är, jag brukar inte gilla matt. Men den här är bara som en så här perfekt red stain. Men det söker man ju alltid efter. Ja, alltså den här är fantastisk. Du behöver inte någon läpppenna. Den bara... Och den sätter sig där. Ja, och bara på ett svep. Och sen sitter den. Ja, sen sitter den. Det är, alltså, Maids grundare, hon har ju också alltid perfekta läppar. Så att, såklart. alltså she knows what she's doing. Hon är ett litet geni. Ja. Och sen har du en liten Dior-ögonskugga där. Ja, precis. Och just det, den här älskar jag ju. Ja, jag vet. Det där är min favorit från dem. Say Super Glow Gel. Jag har den stora också, men den tar så stor plats. Så jag har bara gått över till de små. Nej, jag gillar den jättemycket. Men har du någon rädsla för att åldras? Nej, alltså, eller ja och nej ska jag säga. Jag har inte något behov av liksom att jag ska så här, typ botox tilltalar inte mig. Nej. Tilltalar inte mig att liksom fight aging. Nej. Men jag blir stressad av att alla andra är så stressade av att åldras. För att då blir man ju, det jag tycker egentligen är fin åldring ser ut som en gammal kärring väldigt fort när alla andra runt omkring en går runt och ser ut som att de är 12. Ja. Alltså förstår du vad jag menar? Det är så här, plötsligt så ser ju jag gammal ut för att alla andra förstår du vad jag menar? Fortsätter se ut som 15. Ja, Alltså, exakt. Och jag vill ju inte göra det så att egentligen borde jag inte bry mig men det påverkar mig ändå. Det märker jag. Ja, det är väl undermedvetet så blir man ju ändå påverkad av det. Referensramarna bara flyttas hela tiden. Exakt. Och att alla kommer se ut som 20 fast de är 40 i alla fall, 50. Och, så jag tycker det är lite dystopiskt. Kommer du liksom dras med? Nej. Tror du? Nej. Du kommer mer bara ha... Nej, vet du, alltså anledningen till att jag inte kommer att dras med är nästan principiellt för att jag har 3 döttrar. Ja. Jag vill liksom inte vara den, liksom, jag är ju ändå deras föredöme vare sig jag vill eller inte. Ja. Så jag känner att man har ett ansvar. Så jag försöker vara så naturlig man kan. Ja. bara jag här. Ja, bara jag här med min Kaja foundation. Vad är liksom det här? Är det en sån varm sten eller? Ja, det här är en varm sten. Den är kanske lite... Ja, den är lite varm. Lite varm. Ja. Så kan man Och då ligger man... Nej, men hela det här idén till det här spaet kom lite från när vi bodde på ett hem och man får ju vara i spaet själv Ja, jag vet. när man Så är där. trevligt. Och då var vi såhär, men gud det här behöver inte vara så stort. Eller alltså det här är ju stort, men Jo. liksom när man är på andra spa så är det så här en hel anläggning. Ja. Så det inspirerade lite den här idén av att ett spa är ett hem. Ja,
Och då har ni liksom dusch här då, kallbad. Kallbad. Gud vad trevligt. Jag kan säga att kallbad var Karls idé. Ja såklart. Det är is i alla kallt. Det är liksom kallare än dricksvatten. Ja, det är men min referenson. Ja. Och sen en jättetrevlig bastu. Ja, Kalle sitter i det där kallbadet i flera minuter. Alltså han gör det varje dag eller? Kanske 4 dagar i veckan. I badrummet här till spat så har jag liksom min så här skincare som jag använder när jag... Är det ett badrum här också? Vad är det här? Ja, det är en liten bar. En liten bar till spat. Ja, här har vi också mycket så här. Här har vi också elektrolyter. Nej, de är där. Ja. Alltså det... Lemonaden, barnen! Lemonad. Den där måste vi ha, Elin. Ja, Ultima. Vi måste komma ihåg. Man ska börja dricka på morgonen. Exakt! Ja, precis. Här är det också ett fint. Ja, så här har jag ju min liksom Tata Harper. Det här känns som ett Bonanza. hotell, det här badrummet. Ja, det kändes väldigt likt. Det som var ett- liksom det var. visionen. Ja. Så här kör jag mycket... Och här har vi dem igen. Den här är så härlig. Det blir en inköpslista efter det här. Och jag älskar Tata Harpers ansiktsmasker. Det här är mina 2 favoriter. Så den här är för liksom porerna. Ja. Tömma porer typ. Och den här, de är så här helt grön. Jag brukar alltid göra den när jag har folk över för det är kul. Ja. Och sen resurfacing mask är typ om jag ska gå på något event eller man vill vara så extra glowy. Då är den här faktiskt ett tips är att ta deras regenerating cleanser och sen lägga på resurfacing masken över. Så du liksom har dem samtidigt och då får du som en express facial. Ja. Så det blir som en ansiktsbehandling av, och sen så sköljer man av det och du får verkligen så här som att du typ har svalt en lampa. Du bara... Lampa, älskar. Okej, då är det vårt sista segment. Vi hade ju kunnat hålla på forever känner jag, du och jag. Jag snackar ju för mycket. Nej men vi båda. Och jag är så intresserad så jag hade ju kunnat stanna hela natten. Jaha. Jag har bett dig ta 3 favoriter och jag har tagit 3 grejer som jag ska testa. Alltså jag vill ju testa det mesta men det här var 3 grejer som jag blev riktigt fäst vid från Ceremonia. Spännande. Först ut torrschampot. För att jag tycker också, jag hatar ju typ torrschampo för att allting täpper till, folk får håravfall, det blir torr hårbotten, ingenting är bra med det. Och då är det väldigt kul att testa ett sånt torrschampo. Och även jag älskar också att olja in hårbotten och ha liksom en sån rutin. För det är också, jag tror inte folk fattar hur mycket skillnad det gör för att håret ska växa och må bra och så. Och så det känns skönt också när man gör det. Det blir som en liten spa-rutin. Och sen den här som du sa var en bestseller. Leave-in. Jag älskar ju också leave-in-produkter. Är det värmeskydd eller är det liksom... Ja, den har lite värmeskydd i också. Så typ för fön Ja, kanske? precis. Men annars för riktigt värmeskydd är ju vår rescue spray för den är ju lätt att applicera rikligt av. Ja, för den här kan du ändå inte kanske dra upp i botten liksom. Precis. Ja, men kul. De 3 valde jag. Vad har du valt? Ja, men alltså den här som man ser, det är typ inget kvar. Det är som liksom en liten primer tycker jag. Det är solskyddsfaktor, men den har också lite färg. Och den bara ger en så här härlig liksom glow och jämnar ut färgerna lite. Och sen, alltså jag känner mig basic, men Ja, men den jag är måste, så bra. alltså den är så bra. För mig är det alltid så här, vilka produkter tar jag med mig när jag ska åka bort? Även om jag bara ska sova borta en natt. Alltså de här 2, de följer med. Och samma med den här. Jag reser med Papaya Scalp. Jag har ju en travel size, eller en sån här size som jag fyller på från... vi går igenom de här som smör hemma, för både jag och min man älskar de här. Väldigt trevligt. Du, tack snälla för att vi får komma hem till dig. Alltså vi hade ju som sagt kunnat stanna forever. Det blir en sleepover. Alltså nästa gång blir det ju en sleepover här till sommaren när det är poolparty också. Simma lite i poolen, ta en bastu. Exakt. Tack alla ni som har tittat så ses vi snart igen. Hejdå!